Trillade ner. Oj, ta det lugnt ut. Så. Mamma, titta! Mamma, titta! Så, sitter mamma också. Tackar. Mat. Vad är det mat där? Vad får du för mat då? Vad är det för mat? Den sitter där. Är det köttbullar? Ja. Det är gott med köttbullar. Vad doppar du dem i? Doppar man dem i ketchup? Vad doppar man dem i då? Majs. Är det majs du äter också? Majs och lite gurka? Olja. Oliver? Ja, ligger där i hallen. Han sover. Titta. Vill du titta på Oliver? Ska vi gå och titta på Oliver? Var är Oliver? Är han där? Där är Oliver. Här Tuva. Nej, låt han ligga där. Han ligger så... Nej. Det låter så högt då.